poveriet ligga gumman svarta knutur. Un som i våras här brann upp på bål. Här på berget ligga gummans svarta knutor. Hon som i våras här brann upp på bål. Nu ska du få höra sagan om röda elden. Höra hur gumman i bålet satts att brinna. Gumman hon tog vita stickor av furu, men sina stickor satte hon i en mur. Sakta hon steg till muren, och ur stickorna där hängt mjölkade hon åt barnen små. Men ut ur rika prästens ko var den söta mjölken. Barnen fing